I'm coming back to the city. Fell I'm fresh and steely. Hold shot, little bitch, we need it. Now they come, I come validi. Ingen grund till att flaxa för mig. Ey, får du veta att det lönar sig sig. Let's go. Ja, det slutade regna. Okej. Ja, välkommen till en ny video. Jag vill bara starta så jag göra varm. Jag ska ner och möta Thomas. Han har köpt sig Fantic, helt liksom en. Det blir ju spännande att se. Ja, så ska jag möta ner och möta han i kyssbygaragen, eller en parkeringsgarage här på Sotra. Och så blir det fort en liten wheelie practice till. Jag, det blir, begynner att bli otroligt mörkt nu. Men ja, vi med tjåast på vägen. Bara trilla ner här. Det är problem, jag bara sitter och chillar liksom. Null stress. Nej, bara vibe. Oj, oj, oj! Jag bara spinner av. Vi kommer gå helt ner. Har du tagit på handguards då? Ska så ligga i taket, var det bra? Nej! Fuckar du med mig? Nej! Är du good? Jag får gå upp till mig och fixa det då. Ja, det kan nog vara. Ja, vi finner ut det upp hos mig. Det är faktiskt ett psycho. Han är så förbannad här. Ah! Nej, jag känner faktiskt inte kunde du klara att gira med den driten där. Vad spoiler här då, Thomas? Käften på dig. Det är ju Noah. Ja, det är ju fett då. To fantiga. Ja, ah, det är ju stripsing av skilt. Det är ju skam, nice. Du, kan ni på wheel lite mer, Thomas? Käften på dig, Alex. Ja, men det blir fett nu med spoiler då. Hur var det här? Ja, det blir nice. Det blir nice, ja. Det är skam, nice. Kjekk til de skilte meg, det er jo skamfett. Det er dritfett skilte meg. Jeg tror det er lekerbutikk. Men her, gutter og jenter, nå har vi lært at... At man skal bruke bakpress når man wheeler. Ja, bruk bakpress når dere wheeler, hvis ikke så ender det opp sånn det. Ja, ser det ut som det har skjedd noe? Du har vært der, jeg og jeg. Du har vært der, du og jeg. I am what I am.
faen, der jeg kødder ikke engang. Hva? Ja? Hvor er det bra? Funker? Ja, det er fint. Tror du han blinket til lyset der? Petra, han tenkte å kjette ut og se at han så kamera sånn. Tror du det? Jeg så det på Petra. Han bare... Og så han kamera. Han bare... Tror du på det? Han blinket med lyset der, bare... Ja, nå kjenner dere. Jeg tenkte han ble med, liksom. Ja, det! Det jeg har øvd på i dag er å få meg lengre opp, og så får vi langt. Måtte jeg holde meg så langt, sånn som mulig. Lyskrysset er så deilig. Det er så fint. Det her er helt jævlig. Det er sykt hvor lenge det kan være rødt. Ja, jeg stod jo her om morgenen. I sikkert 10 minutter, og jeg skal på skolen. Ja da! Jeg har mistet energien. Ja, kjør inn til høyre da. Går det bra med bilen? Trenger du hjelp? Skal jeg hente startkabler? Ja, med den, ja. Damn. Det funker som bare pyrer der. Hohoi. Ja, da blir det lakking av eksos. I svart. Spinner litt da. Yes. Sjekk turbobilen. Right, nå er vi ready. Ja, rød og fin. Skal du lakke nå, liksom? Er vi ready for dette? Oh, shit. Tenk så blir det fylt av svarte prikker på kvelden. Du starter den, er du klar? Klar. Uten botte. Ja. Det blir bra dette her. Yo, what's up guys? SG here. SG. Wow. Yeah.